EU och Vietnam avvisar kinesiska vacciner. Australien och Taiwan avvisar kinesiskt vaccin inför OS. Isbjörns hotell får kritik. Välkommen till Kina i fokus. EU säger nej till kinesiskt tillverkade vacciner medan dussintals utvecklingsländer gör det motsatta. Vacciner från Kina förväntas uteslutas från EU:s certifieringsprogram Vaccinpasset. De är inte godkända av den europeiska läkemedelsmyndigheten. Transparens är det största problemet. Kinas fyra vaccintillverkare har inte publicerat detaljerad information om sina kliniska prövningar. Andra tillverkare med godkända vacciner har redan gjort detta. KKP:s språkrör Global Times hävdar att EU:s avslag på kinesiska vacciner är, citat, vaccinnationalism. Samtidigt exkluderar även Vietnam kinesiskt tillverkade vacciner enligt Radio Free Asia. Landet kommer att importera ett stort antal vacciner från USA, Storbritannien, Ryssland och andra länder, men inte från Kina. Men vissa andra länder har accepterat kinesiskt tillverkade vacciner. Enligt Kinas utrikesminister har Kina tillhandahållit vaccin gratis till 69 utvecklingsländer och exporterat vaccin till 43 länder. Vissa ser vaccindiplomatin som en del av Kinas mjuka makt. Australien och Taiwan vägrar acceptera Kinas erbjudande om att tillhandahålla vaccin till deras sommar-OS-idrottare i Japan. Detta efter att Japan, världen för årets spel, gjort ett liknande tillkännagivande. Taiwanesiska idrottare vaccineras innan de reser till Japan. Enligt egen utsago kommer Taiwan acceptera kinesiskt tillverkade vacciner endast efter att fler bevis för deras säkerhet och effektivitet finns tillgängliga. Detta sker efter att den internationella olympiska kommittén redan accepterat Kinas erbjudande att tillhandahålla doser för de tävlande. Ett nytt hotell i Kina med levande isbjörnar får kritik. En grupp för djurs rättigheter säger att isbjörnar hör hemma i Arktis, inte på ett hotell. Ett hotell som betecknar sig självt som världens första isbjörnshotell har öppnat i nordöstra Kina. Det får kritik för dess centrala inslag, levande isbjörnar. Polar Bear Hotel är en del av temaparken Harbin Polar Land. Det öppnade nyligen med löfte om att gäster ska kunna se isbjörnar dygnet runt från hotellets alla 21 rum. Foton och videor från kinesiska statliga medier och temaparken visade två isbjörnar i en inomhusmiljö med konstgjord is och små vattenbassänger. En taleskvinna för Harbin Polar Land säger att bilderna endast avbildar en del av björnens miljö och att de kan vistas i ett utomhusområde när temperaturförhållanden och luftkvalitet tillåter det. Ett hotellrum här kostar motsvarande cirka 2500-3500 svenska kronor per natt. Naturvårdare kritiserar hotellet och PETA säger att isbjörnar hör hemma i Arktis, inte i djurparker eller i glaslådor i akvarier och absolut inte på hotell. Enligt organisationen är isbjörnar aktiva i upp till 18 timmar om dagen i sin naturliga miljö och strövar runt i områden som kan sträcka sig tusentals mil där de åtnjuter ett naturligt liv. Tack för oss och på återseende.